Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video kommer jag lära er hur man får mer arenapoäng i Fortnite Season 15. Och ni kommer se, jag ger lite tips och tricks under vägens gång, liksom vad man kan tänka på och lite sånt där. Ifall den här videon hjälper er när ni har kollat på videon, glöm inte att tumma upp videon. Så tänker jag att vi hoppar rakt in i videon. Det första vi egentligen ska göra nu innan bussen börjar gå, vi kan se redan nu vars bussen kommer ifrån. Och man får ganska mycket poäng. Ni ser på skärmen just nu vad man får poäng för, liksom vilken placement och sådär. Och vi ska dra till, det finns en del, man vill ha ett dropspot, ett såhär main ställe där man alltid landar. Så man blir så bra som möjligt på just det stället liksom där man ska landa. Och ett ställe som jag har börjat landa lite grann när jag kör, det är retail. Så jag tänker vi ska landa retail och så ska vi gå därifrån. Det behöver inte vara så här. Ni ser retail, det är ändå ganska utanför mappen liksom. Det är inte mitten av mappen och så. Så det brukar inte vara så många motståndare som roterar in mot retail efter liksom de som redan har landat där. Det är för, om vi säger att vi landar i Salty, då kan det vara folk från Sweaty och Pleasant som kommer in mot Salty liksom efter. Men det är inte så många som brukar rotera in mot retail. Så det kan vara ett bra sätt liksom att tänka när man ska välja var man ska landa. Så att vi ska landa retail nu och så ser vi om det är fler folk. Det verkar vara några till spelare. Okej, han verkar, jag vet inte, vi ska landa Blacktops här borta. Tänker jag, han verkar landa på höger sida. Då drar vi hit bort och så lutar vi bara upp och så sen får vi se vad som händer. Det är bara en spelare till. Man ska alltid hålla utkik vars de andra spelarna är. För det är väldigt viktigt för att liksom inte dö. För om inte jag kollar runt vars alla spelare är, då kan jag bli liksom bara, what, var det en spelare där? Och så sen dör jag kanske. För att jag inte vet om att spelaren var där liksom. Sen hugg alltid mats också. Det är jättebra form av mats i början alltså. Det var ingen. Okej, det är en kista här inne, okej. Vi hugger bara sönder så mycket som möjligt för man vill ju inte dö på grund av att man har slut mats. Det är inte så kul. Sen drar vi hit bort. Försöker kolla runt om jag kan se motståndaren. För det är jättebra att veta var sina motståndare är. För det kommer ha ett övertag om du vet var dina motståndare är. Så vi kan dra in och luta lite. Behöver mer heal. Typ minis eller big eller någonting bara. Jag har ingen aning vars motståndaren är. Så vi hugger ner här bara i taket. Han kan vara i huset där. Förmodligen. Oh, big. Okej, det där är jättebra. Så. Splash potions. En till kista. Okej, nice. Okej, nu är jag redo att pusha han som är här. Då drar jag ut här bara för att inte han ska märka att jag går ut från byggnaden. Så bygger upp hit. Ja, ni hör, han sköt nu. Okej, då vet vi att han är ungefär där borta. Då ska jag försöka rotera bakom honom på vänster sida. Bara för att inte han ska förhoppningsvis inte se mig när jag kommer närmare. Och hinna få skott på han innan han får skott på mig. Det verkar som att han har fightat någon annan kanske. Eller? Vid gula huset, ser ni? Vi väntar här lite. Okej, han kan ha roterat så vi går närmare. Försöker snika lite. Okej, jag kan inte höra han. Okej, jag ser han inte. Grejen är att man kan chilla ganska mycket. Man behöver inte vara så stressad. För placementpoäng är så pass viktigt i arena. Man får jättemycket placement. Så jag chillar bara nu, han är ovanför mig, jag boxar in. Tog snabbt high ground. Och där får vi killen, okej? Ni såg där, jag spelade väldigt lugnt, jag stressade inte. Och jag fick killen utan att han inte ens taggade mig. För han var jättestressad, han visste inte vad han skulle göra. Så försök alltid spela lugnt i fighterna för att kunna vinna dem. Sen nu har vi ju allting. Vi vet att det kommer förmodligen inte rotera in någon hit. För att liksom
Vi är ganska liksom vid kanten av mappen. Så då kommer vi liksom rotera vidare mot, jag tänker vi drar mot Lazy. För det brukar ändå vara folk i Lazy. Och jag tänker, man vill ju ändå ha lite kills. För kills ger 20 pain i solarena. Och det är väldigt bra. Så att kills vill man ha, men man vill även ha placement. Så att man kan chilla lite grann. Man behöver inte stressa genom att liksom, jag måste få kills. För placement ger, det ger väldigt mycket. Vi kan se att de har byggt väldigt mycket här. Så att jag känner, jag vill inte, jag vet inte om jag vill springa rakt in. För det kommer ju vara någon spelare här. Det kan vara någon där. Vi drar upp på high ground. Och så kommer vi se om det är någon här i närheten. Det är oftast bra att försöka gå upp liksom på high ground. Det första du gör för att kunna se vars motståndaren är. Istället för att dina motståndare ska se vars du är först. Okej, okay, där har vi spelare, ni såg. Han verkar leta någon annan. Okej, okay, det verkar vara två spelare där. Ja, ni ser. Nej, han skjuter nog bara mot den andra. Jag chillar lite. Om man går till den där gubben för att köpa någonting, då har jag värsta läget att skjuta på han. Han är här nere. Jag går snett för då har man inte släppt sig någonting. Easy. Easy, easy hörni. Som sagt, stressa inte i fighterna. För där, jag bara smög upp på han. Jag behövde inte stressa någonting. Och där fick jag killen lätt som en plätt. Nu, vi kan faktiskt gå ner och köpa en bounty på någon. Se till att det är tillbaka den där så ingen gör samma sak som jag gjorde. Sådär. Och nu ser vi vars någon motstånd där. Någon i närheten är. Aj. Okej, det där var ingen bra idé. Vi hoppar av. Där är ingen spelare, tror jag. Jag tror det där är en bot, va? En robot. Där. Där. Ni ser i... där inne. Kan jag gå in i huset. Då kan jag springa bakom de här gamla bildsen för att inte han ska se oss. Kolla var han är. Han står utanför nu, ser ni? Han har en big shield. Okej, han kommer... han kan ha sett oss nu, tror jag. Okej, jag boxar in han. Han boxar in sig för att hila. Sprayar, sådär, easy kill. Jag stressade inte där, jag tog ändå ut fighten ganska lugnt. Som ni ser, alltså stressa inte i fighter hörni. Det är inte bra. Vi har en big shield här, tror jag. Visst är det en, nej det är två, okej då gör vi så här. Vi sparar biggen och så gör vi sådär. Det var ju någon till spelare som snipade. Ja, vi har en spelare där. Okej, vi kan nog smyga lite närmare.
Vi spamcrouchar lite så att inte han ska höra oss så mycket. Okej, okay, den längre bort som skjuter. Okej, okay, då passar vi på att ta en big nu när jag har varit lite lägre. Okej, okay, den till spelar som är close. Som sagt, man behöver inte stressa. Så alltså, vi får snart placement för... eller så här, placementpoäng. Okej, okay, han verkar ha droppat ner. Okej, okay, då vill jag bara chilla här. Okej, han verkar... Okej, nice tags. Okej, nu är han jättelåg. Där fick vi killen. Lätt som en plätt alltså. Ah, nej. Easy kill, hörni. Easy kill. Man måste ta vara på sina chanser där. Jag visste att han skulle försöka ta mina väggar och bara pusha rakt in på honom när inte han var redo. Okej, nu kommer det till. Då går jag tillbaka till min gamla box. Vi har fått placement också. Visst är det? Jag tror jag har 15, topp 15 man får placement. Vi har en under här. Bygger av så att ingen annan kan skjuta mig. Den där borta. Bygger så. Och nu är han låg, då pusha. Easy kill, sådär. Jag visste att han var låg, då ville jag bara pusha han för att få killen. Nu ligger jag väldigt low ground och jag vill inte sitta så här långt ner. Så jag vill dra upp på berget för att få en bättre position. Så, jag har ju min gamla box här i zonen. Så jag tänker att vi sitter kvar här. Ska vi kolla om det är någon spelare i närheten. Den här editen förresten, den är riktigt bra. Om du har gjort en box, du bygger inget tak, du bygger bara konan. Och så editar du båda hörnen så här. För då kan du sitta uppe här och så ser du jättebra ut från konan du ser. Du kan gå liksom fram och tillbaka på båda sidorna. Det är en riktigt nice edit tycker jag. Så du borde testa den. Jag tänker vi sitter väldigt vid liksom kanten av zonen nu. Så vi börjar rotera in. Jag vill komma upp mot något av de här bergen. Okej, okay, han vill skjuta oss. Tack, okej. Okay. Så man kan bara wasta lite träd. Alltså det gör som träd, det kan man bygga med rätt så mycket. Jag bouncear upp bara. Så. Ja, vi sätter oss här. Det är ganska. Vi ser ganska mycket härifrån. Så att vi kommer kunna se vars alla motståndare är. Vi editar så här. Så. Ni ser, man ser väldigt mycket ut. Sen kan man även göra så här, kolla den här editen. Motståndare ser det inte, kolla. Och så kan du ändå kolla ner liksom över hela mappen typ. 9 spelare kvar, 6 kills. Det är ändå en bra arena match alltså, vi har fått mycket poäng. Så vi kollar bara runt vars är alla motståndare så vi liksom är redo ifall det skulle vara någon som pushar. Det är ju en av det viktigaste. Liksom, om du vet vars din motståndare är, då har du ett övertag. Där har vi en spelare, ni ser, där nere. Han är på väg uppåt nu, så vi måste vara redo ifall han skulle vilja pusha oss. Vi skulle kunna göra en sån här edit, kolla här. Och då kommer jag kunna få skott på han. Kolla, nu håller han sniper mot mig. Men han kan inte pricka mig. Jag tror han har den här sniper som han har typ X-ray. Kolla, det här är så OP. Kolla, han kan inte pricka mig. Men jag kan pricka han. Okej,
Ja, ni ser. Kolla hur mycket jag taggar han. Och nu känner jag att det är läge att pusha han också. Medan man bouncear, då är det bara att lägga skott. Försöka pricka så mycket du kan. Är det någon annan där? Nej, han vill verkligen inte dö alltså. Åh, vänta, det är en till spelare här uppe. Okej, nu chillar vi bara. Det är ingen idé nu. Åh, vänta, what? Okej. Nu healar jag bara. Ingen idé att lägga mig pressure på han, för han verkar ju inte vilja fighta i alla fall. Han drog ju bara iväg. Det kommer en ny spelare ovanför mig, tror jag. Jag tror en ny spelare. Jag känner jag ligger i en ganska dålig position, så jag bygger ut en box bara. För att kunna se lite mer. Så, okay, han är där i min gamla box alltså. Där har vi en bil som kommer, okej. Okay. Måste vara redo om han gör någonting. Okej, jag tror jag vill gå för den här killen. Där fick vi killen, let's go, let's go. Viktig kill. Nu fick jag mer material. Ta upp den. Okej, okay, han håller mig, okej. Okay. Han vet att jag är här. Jag behöver bygga ut en stenbox så. Så chillar vi här, tänker jag. Kolla nästa zonen. Nu när det börjar bli väldigt liten zon, då är det ännu mer viktigt att liksom bara ta det lugnt. Där har vi zonen. Det bästa skulle vara att, nej, berget har inte zonen. Okej, okay. Jag sitter i kanten av zonen just nu. Så det jag ska göra, jag slänger in lite minis ifall jag skulle behöva till senare. Så där. Sen tar vi över den där. Och så nu, jag har väldigt mycket material. Så att jag bygger upp en till box. Jag tror jag bygger två nivåer upp till och med. Sådär. Det kan till och med vara så att han hade extra material. Vi ska titta. Ja, det hade han till och med. Okej, okay, nice. Väldigt mycket metall. Hur mycket var det? 300. Okej. Okay. Jag bygger ut sådär bara. Boom, boom, boom. Och så chillar vi här uppe. Nu kommer vi kolla vars alla spelare är. Vi måste kolla vars alla är. Och vi har en spelare bakom oss. Två uppe på berget. Vi har minst en i huset där. Okej, en bouncear iväg. 30 chillar. Okej. Kollar här. Då har vi två spelare här. Ganska nära. Minst två. Sen har vi, jag tror en uppe på berget i alla fall kvar. Och sen har, jag hörde några skjuta bakom här tidigare. Där har vi en. Oh, kolla zonen nu. Det jag kommer göra nu. Man måste planera hur man ska rotera så fort som möjligt. Och jag kommer rotera late. Så jag ska försöka hålla koll så jag kan skjuta folk. Och varför jag kommer göra det är för att jag har
både impuls och jag har bounce pads. Och med det kan man boosta sig iväg och flyga jättelångt. Frågan är, jag tror jag kommer flyga för långt med det till och med. Så att jag kommer nog bara använda impulsen, tror jag. Ja, jag kommer bara använda impulsen i den här rotationen. Så vi flyger iväg så här. Boom. Snåltorpar inåt. Och så nu försöker jag kolla om jag kan få några tags på folk. Kolla de här. De upptagna fightar. Fortsätter rotera. För jag vill ha övertaget. Jag vill vara i front, eller liksom i kanten av zonen för att kunna lägga pressure på dem som är bakom. Okej, okay, så vi har en grabb på high ground. Jätte high ground. Jag låter faktiskt dem fightas. Jag kommer in. Okej. Okay. Han är låg. Jag försöker lägga pressure på han. Så, plocka upp mats, kolla high ground, nu ska jag försöka gå för high ground. Så, lägga pressure på second height, så han vill droppa, det är mitt mål nu. Okej, han verkar redan ha droppat. Jag har väldigt högt upp, jag måste gå ner och connecta. Ingen av för mig, nej. Okej, bra. Lite angle så jag kan lägga pressure på dem under. Måste connecta igen. 500 mats. Okej, jag är nere. Jag har fisk så att jag chillar egentligen. Där får vi vinsten, hörni. Det där är så man får mer poäng i Season 15 i Fortnite i Arena. Om den här videon har hjälpt dig någonting, glöm inte att tumma upp, lämna en liten like som sagt och prenumerera på kanalen. Du får gärna gå in i itemshoppen också och skriva in koden GULDLEOKÖTT. Det skulle uppskattas enormt mycket. Så syns vi i nästa video, ni. Ha det bäst, hejdå! Gillade ni den här videon, glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.